Lilla stad, normal och tråkig. Varje dag är som den igår. Lilla stad, märkligt folk som bor där. Ger mig migrän. Bonjour. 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 Se där går bagan med sitt bröd som alltid. Av samma konstiga ting. Pulvet är inte mjöl. Viskan det är inte hur. Ge gärna ett god morgon, sin. Bell. God morgon, din boll. Och vart är du på väg? Till bokhandlaren. Jag har precis läst en underbar erotisk novell. Den heter Fem... Jag bryr mig inte. Birger! Baguetterna! Skynda! Kommer på bubba! Verkar konstigt, inget tal om saken. En retarderad mademoiselle. För vi såg häromdagen att hon spär naken runt i stan. Hon är sjuk i huvudet, den där Bell. Bonjour. God dag. Hur gick aborten? Bonjour. God dag. Och hur mår frun? Jag är gravid. Din jävla hora. Varför är de fördomsfulla här? Oh, Bell. Chef. Jag kom tillbaka för att lämna tillbaka boken jag lånade. Oh, vad kletig den var. Och jag kunde inte lägga ner den. Finns det något liknande? Inte sen igår. Åh, det gör ingenting. Då tar jag den här. Den här? Men den har ju redan läst 5 gånger. Ja, men det är min favorit. Inga kläder, varma blickar, magiska nätter och en sexig prins. Det är lika kletig som förra, så behåll den du. Men monsieur. Inga män. Men tack då, tack så mycket. Den flickan hon vet lite mer än andra, trots att hon aldrig haft en man. Kanske något är på tok. Det är sliskigt i en bok. Man borde lägga in den där väl. Åh, det är så jag minns den. Hennes första kar. Vem vill gå hem? För en i kapitel 5. Så glad att hennes namn betyder skönhet, men hennes tanke är ej snäll. Bakom hennes vackra skal är fixeringen total. Hon är inte alls som vanligt folk. Som du och jag och vanligt folk. Nej, inte alls som vanligt folk är väl. Du prickar varenda en, Gaston. Du är världens bästa skytt. Köp, Mongo. Ingen flicka i världen har chans mot dig. Ingen pojke heller för den delen. Jag vet, Lafou. Och jag tänker sikta in mig på den där. Va? Uppfinnans dotter? Det är den lyckliga mön jag tänker sätta på. Men va? Det är den kattigaste katten i trakten. Ja, men jag vill... Och då är hon det bästa. Och förtjänar inte jag det bästa? Jo visst, det gör du. Första gången som jag mött henne, blicken den var sensationell. Och min spegel visar mig att hon vill ha tjohej. Ska jag gifta mig så vet jag det blir Bell. Se där går han, han är väl stilig. Monsieur Gaston, min ögas fest. Det slår så hårt, mitt hjärta lider. Han är en lång, mörk, stark och vacker väst. Jag vill något mer än leva småstadsliv. I sinom tid ska nog Bell bli min. Se där går hon så efter liven. En mycket märklig mademoiselle. Det vore väl förstås om hon var en av oss. Men underlig och särskild sång. Den vacker men en särskild sång. En så skimmen läcker sånt. Är Bell.